Ett imperium. En framgångssaga. En kvinna. Vilhelmina Skog skulle vara först med mycket av det som vi idag tar för givet. Hon var oerhört disciplinerad. Hon var oerhört ordningsam. Viljestark. Och jag tror hon hade en stor portion självkänsla. För man kan inte göra det hon gjorde om man inte tror på sig själv och sina idéer. En fattig flickas resa från Fårösund till direktör på lyxiga Grand Hotel i Stockholm. Idag räknas hon som hotell- och turistnäringens största pionjär i Sverige. Det här är historien om Vilhelmina Skog. Sverige i mitten av 1800-talet. Landet är på väg in i en ny tid. Den växande borgarklassen har mer pengar och det skapar nya möjligheter och arbetstillfällen i städerna. Det är till Stockholm som unga gotländska Vilhelmina kommer för att söka jobb. Vilhelmina, som jag har förstått, ville själv lämna Gotland och resa till Stockholm. Hon reste med ångbåt den sommar samma år hon skulle fylla 13. Hon får hjälp av släktingar att söka arbete. Snart jobbar hon som barnflicka hos en familj. Till och från arbetet går hon längs med strömmen och förbi strömparterren. En av stans lyxigare restauranger vid den tiden. Hon såg en värld av exklusivitet, va? Och hon drogs i den världen. Det kan man ju fundera på lite grann varför. Men hon lockades av den världen, av det skimrande vackra. Och sen så bestämde hon sig en dag att där skulle hon jobba. Något äldre och med erfarenheterna som barnflicka söker hon arbete på den fashionabla restaurangen. Hon får det och det blir ett hårt jobb. Ibland upp till 16 timmar om dygnet. Under den här tiden så bestämde hon sig. Det här, det är vad jag ska ägna mig åt resten av mitt liv. Så jag menar att det är ingen slump att hon blir så framgångsrik som hon blir. För hon hade en inre övertygelse om det här redan från början. Men där vid diskbaljan kunde hon nog inte föreställa sig att hon kommer att sluta på andra sidan strömmen på det än mer exklusiva Grand Hotel. Vägen dit kommer att bli lång och händelserik. Och den unga Vilhelmina kommer uträtta storverk. Vilhelmina Skogs porträtt hänger på en central plats i våran lobby. Så hon har haft stor betydelse för hotellet och hennes idéer och visioner lever kvar i mycket än idag. Och vi som jobbar här, vi hälsar på henne när vi kommer in om dagarna. Vilhelmina arbetar sig målmedvetet och snabbt uppåt. Redan vid 25 års ålder bestämmer hon sig för att söka lyckan i den växande hamnstaden Gävle. En kväll så kommer det in en man och ber om husrum här på stadshuset där hon jobbar som kassörska. Och hotellet är fullt. Det finns inga lediga rum. Och han ville ha mat. Kökspersonalen har gått hem. Det går inte att ordna mat. Och då ska Vilhelmina ha erbjudit den här mannen att ta hennes rum. Och att hon skulle ordna en smörgås åt honom. Och så blev det. Och den här mannen ska ha sagt när han går därifrån att om det är så att du behöver hjälp idag så hör av dig till mig så kanske jag kan hjälpa dig. Det
är vid den här tiden som järnvägen, det som ska bli landets pulsåder, byggs ut. Alla transporter och allt resande ger oanade möjligheter om man befinner sig i hotellbranschen. Bara något år senare söker Vilhelmina en eftertraktad tjänst som ansvarig för järnvägsrestaurangen i Storvik. Ett jobb hon får tack vare mannen hon lånade ut sitt rum till. Han var nämligen en inflytelserik chef för Statens järnvägar. Det var ju så att järnvägen behövde ju människor som kunde driva både hotell och restauranger längs järnvägen. Därför att det fanns ju inga restaurangvagnar och människor var ju tvungna att äta och sova. Och här i Storvik fanns det då ett ställe att stanna och äta och dricka på. Men det här blev ju också ett tillhåll för människor som bodde där. Så att väldigt många människor går ju till de här järnvägsrestaurangerna och dricker öl. För att glömma sin ganska tuffa tillvaro. Så att det säljs öl som bara den på de här ställena. Att Vilhelmina blir alltså från första året en av de mest välbetalda i den här socknen. Och det här blev alltså grundplåten för hennes karriär. Vilhelmina använder inkomsterna för att bygga ett eget hotell. Hon söker bygglov och ett flertal investerare ser potential i Vilhelminas projekt. Snart står Storviks järnvägshotell färdigt. Det är oerhört starkt jobbat av en ung 25-26-årig dam som hon var när hon kom till Storvik. Det gick så här fort alltså. Vilhelmina låter installera el och rinnande vatten på sitt hotell, vilket är en ovanlig lyx vid den här tiden. Här ska den rika och växande borgarklassen trivas. För trivs de, betalar de. Allt är genomtänkt in i minsta detalj och hennes sinne för perfektion minns man än idag på Grand Hotel. Vilhelmina var ju en visionär och en duktig branschpersonlighet. Och stort sinne för ordning och reda. Väldigt noga med personalen, ganska hård mot personalen. Bland annat så satt hon där uppe på balkongen och förde anteckningar om hur servicen gick till när gästerna var på plats. Och man kan läsa bland annat anteckningar som att Anna spillde kaffe på en gäst, det blir 2 veckors silverputs och så vidare. Men tillbaka till Storvik och det nybyggda hotellet som blir en succé. Vilhelmina investerar i nya byggnader och projekt. Inom 10 år har hon köpt hotellet i Bollnäs och tagit över ledningen på turisthotellet i Rättvik. Hon insåg att hon måste resa utomlands för att få nya idéer. Inom landet var branschen för trög och hämmande för henne som kvinna. Ute i Europa fick hon inspiration och det hon såg där tog hon med sig hem. Hon hade ju sett på sina resor, framförallt i Frankrike, att de åt mycket mer grönsaker på kontinenten och att de hade mycket bättre kött. Så hon började odla sina egna grönsaksområden i samband med de här järnvägshotellen för att få bättre grönsaker. Plus att hon gjorde en egen korsning av kreatur för att få fram bättre kött. För hon sa, det är så då undermålig kvalitet på köttet, så jag tror till och med att kalvarna föds gamla, bland annat. Vilket var ganska unikt. Det här är ju över 100 år sedan. Och det är vad mycket stora chefer på kontinenten gör idag. Fantastiskt entreprenörskap. Vilhelmina är verkligen en entreprenör och har nya idéer som hon vill prova. Hon arrenderar 100-tals tunnland runt hotellen och startar jakt- och fisketurer. Att kombinera övernattningar med bra mat och naturupplevelser är något helt nytt. Vilhelmina är först i Sverige med upplevelseindustri och äventyrsturism. Vilhelmina skriver kontrakt med världsberömda Cooks resebyrå i London. Det dröjer inte länge förrän hon lyckas locka utländska turister till Sverige med sitt koncept. Och man hör andra språk talas i Bollnäs, Storvik och Rättvik. Med åren blir hon ett namn att räkna med.
Alla känner till Wilhelmina och imponeras av hennes driftighet. Och ryktena når ända ner till Grand Hotels styrelserum i Stockholm. Det var ingen som kunde mäta sig med hennes kompetens och kapacitet. Så när Grand Hotel gick dåligt, man behövde en chef som kunde så att säga satsa energiskt från första stund, så fick man Wilhelmina dit, va? Den fattiga flickan från Gotland får nu chansen att sätta sin prägel på det mest välrenommerade hotellet i landet. Hon får i uppdrag att vända den nedåtgående trenden. Med inspiration från sina resor i Italien föds idén om en vinterträdgård. Ett rum som kommer att bli världsberömt. Det var en stor springbrunn här i mitten med jättehöga kaskader av vatten. Och sen så var det mycket odlingar runt omkring, så att det var gräsmattor. Och det var en succé från första dagen faktiskt. Det var omskrivet vida omkring och även internationellt om det som man hade tillfört till Stockholm. Det är ju en exempellös framgång hon har här när hon tar över Grand Hotel. Och ingen kan ju ana då att hon då, 8 år ungefär efter att hon tillträdde chefskapet, ska tvingas gå under de här för henne ganska förödmjukande förhållandena, tror jag. När allt står klart bryter en stor strejk ut i Sverige som hamnar i en ekonomisk kris. Läget i Europa är spänt och den önskade tillströmningen av gäster uteblir. Dessutom har byggkostnaderna för projektet skjutit i höjden. Wilhelmina får skulden. Om Wilhelmina varit på rätt plats vid rätt tillfälle tidigare, så var hon på fel plats vid fel tillfälle nu. Och hon tvingas sluta. Styrelsen vill alltså bli av med henne och se till att hon blir det. Sen blir hon bortglömd. Men här är ju, det här är Bolinderska palatset. Och det var här Wilhelmina, i det här palatset så tillbringade hon sina sista år innan hon gick bort. Wilhelmina hade ett avtal med Grand Hotel att få bo i en våning där så länge hon ville. Och det är här hon avslutar sitt liv, 76 år gammal. Hon var ju grymt driven, energisk. Hon var detaljfokuserad men ändå visionär. Hon var en enorm entreprenör. Och det tycker jag som kvinna idag och jobbar med lite liknande arbetsuppgifter som hon också hade på Grand Hotel är fantastiskt att ha som förebild. Vilken styrka. Vilken begåvning hon hade på så många olika områden.